Precis. Idag så kom den. Vi måste gå igenom den. Ni vet hur det är. Det är samma skit varje år. Där är den. Ja, vi tänkte vi skulle... En av tre var det. Det var en av tre idag, ja. De andra är ju sönderklippta och uppsatta på papper. Precis. Vi tänkte vi går igenom lite grann och ser vad det är för skit de skickar ut här. Ni ska få se vad vi har hittat. Här till exempel. Jätteviktigt att det står att det säljs... Här är jag, Björn. Vad är du där? Där. Julklappar medföljer inte. Nej, i säcken får man alltså inte med julklapparna som är där. Men däremot står det ingenting, till exempel här på Lucia nattlinnet, om flickan ingår. Ja. Eller inte. Det har de... Men julklappar ingår inte, men flickan vet inte. Men det är 200 spänn, det är ju inget pris på en flicka. Nej, hur mycket får man betala om man adopterar från andra länder? Finns något tak på det? Jag tror inte det. Vi kan gå vidare här. Någon som undrar här så ser ni ungefär vad det är hon har tänkt sig för jul. Alltså adventskalendern, 3 stycken. Mm. Och så gick hon den vägen också igenom. Så liksom den vägen gick hon. Ja. Det är bra. Vi går vidare. Vi tar lite snabbt. Här till exempel. Här har vi lagt en minneslapp också. Mm. Där är det här. Vad har vi den? Hide and seek monkey. Be en vän gömma apan och hitta honom sedan med den magiska staven. Och då undrar vi lite grann så här. Vad händer om man inte hittar apan? Ja, vad händer om batteriet tar slut i staven? Kan det då gå 7 år? Och sen hittar man apan som ligger och chippar efter andan i bokhyllan mellan Tolstoj och Arn Magnussons böcker, Tempelriddaren. Och marmeladkulorna som ingen ville ha. Som de gömde. Som de slickade på och la bland böckerna. De här finska gröna kulorna som de gömde och la boken. Ja, romkulan. Men tror du apan överlever på dem? På den, på 3 år? På 7 år? Nej. I alla fall, den tyckte vi var lite sådär. Vi går vidare här. Här borta är 5 myror, fler än 4 elefanter. Välj mellan alfabetet och siffror. Vi tänker så. Bokstaven E, 129 spänn. Om man då tänker sig att det är så många bokstäver i alfabetet. Det, totalt sett så blir det 3767 kronor och 10 öre. Har du räknat med W då? Jag räknar med W. Det är 29 bokstäver. Om du räknar på 28 bokstäver då? Ja, då blir det ju 129 spänn mindre. Vi tycker att det är lite dyrt. Men om vi tar bort Q också, det använder man ju aldrig. Det finns ju inga ord på Q. Då kommer jag undra lite. Om man tar jag tycker ändå att det är överkant alltså. Jo, men om man tycker bort de där bokstäverna. Men frågan är, om man då, här då, eftersom det är per styck, är det till exempel för det stora i 130 kronor? Nej, det är ett paket. Är det. Man får både stor och liten. Du får stor och liten. Vi kan gå vidare här. Här har vi lagt ett blad här uppe. Här tog pappret tillfälligt slut här uppe. Där var det också någon som ville ha... Vi kan titta på den här sidan, på den... Det är lite sånt här. Och då har man då gjort massaken här på himmelska. Där tog man bara ut. Och så var det den man ville ha. Precis. Här kan jag ju känna att pappa måste ha en sån i år. 15,99 känns ju inte som något pris för den. Tycker jag. Vad är det för något? Ja, det är sån med medar och snorrejser. Och så står man upp på den. Jag tänker jag kan komma upp i säkert 70-80 km/h med en sån. Hur fixar knät det om du krockar med en snödriva? Problem, känner jag. Här, hade vi här till exempel undrar vi den lastbilen här. Är det EU-mått på den? Och hur stor är rymdfärjan som står på trailern? Känns ju inte sådär jätte ändå. Det är lite oseriöst. Men det kanske är en liten färg. Det kanske är en sån som bara är för... Som Laika åkte. Ja, en sån hundfärja menar du? Inte hund, ja, jo. Mm. Fast inte en färja. Nej. Inte så sätt, det är mer raket. Och här kommer vi till... Oj, här har det rivits. Här har det också rivits, ja, precis. Önskar du, jag önskar mig allt, säger hon. Här har vi den klassiska då, muskeldräkten här. Ja, det var lite... Ja, men... 3D-dimensionell muskeldräkt. Känns lite sådär. Och där nej, tillbaks till den. Och har du, nu hittar jag en pekpinne här. Kolla, jag hittade ett gammalt blad och så blir det en pekpinne. Det var om man bortser från den här masken då, så hade jag inte. Men själva det här med capen, det var lite så jag var hos frisören när jag torkade bajs. Då tänker jag, det här är bimekaniker, här ser precis så här. Jag är lite nyfiken på vad Boba Fett gör. Själv kan jag tycka att jag hade ju gått då som Buzz Lightyear.
Om jag hade varit på maskerad. Men det är ingen som bjuder med på maskerad. Så jag skiter i det. Barbie, känner vi här. En favorit. Det finns ju Barbie. Det vet ju alla. Barbie. Husbil. Ja, och så finns det ju även Cindy. Hon är lite yngre. Har inte riktigt lika gott ställt som Barbie. Men sen finns det även den bästa. Eller vi tycker det borde finnas en till. Mm. Och det var ju Trashy. Trashy, ja, precis. Hennes husbil, eller sagt husvagn som hon har byggt om till husbil. Där hon också har gjort sig ett badkar. Ja, trailer trash mer. Barbie som trailer trash. Ja, för amerikansk södern med två tänder i översäcken och en i undersäcken. För de sover väl ofta hängmatta också. Nej, ja, det, det, de det, har väl inte så många rum. Ja, jag tycker det är så dåligt. Det är så dåligt. Ja. Här till exempel har vi en Hello Kitty racerbil upp till 2,5 km/h. Jag tänker så här. Jag tänker att hur långt är det till dagis egentligen? Skulle man kunna, tänker jag, skulle de kunna åka själva? Eller skulle det helt enkelt vara så att pappa tar den här hem ifrån dagis när han har lämnat? Nej. Nej, men tänk, kolla på den flickan. Hon är ju yngre än våran äldsta dotter. Och hon kör ju den själv. Hur svårt kan det vara? Så då kan ju faktiskt Mikaela hämta och lämna sin syster. Jag tänker också på den här. Oj, vad kul du har hon direkt på sig. Skulle du vilja ha ett katthuvud på ditt huvud? Precis. Här kommer vi också till då en av de bättre idag. Här har vi Fashion Girl. Frisörbälte. Sin i pinnen. Med sax. Mm. Här är den, där. Förstår de vad våran dotter gör med en sax? Och sina vänner. Med sina vänner. Och så en hår, sån fnörp som du bara, det här kommer gå åt helvete direkt. Ja, men nu är du inne på en annan grej. För det här är en grejsimojs där man tar en bit ut av håret och så snurrar den det. Och så kan den snurra in pärlor och egentligen vilken skit man än har. Men jag tänker att våran dotter har ju lockigt hår. Mm. Den där kommer ju fastna. Värre än en locktång fastnar. Dreadlocks, känner jag. Det kan bli bra. Med havspärlor i. Havspärlor, ja. Här kommer vi också på tal om olika storlekar. Vi känner att den här hamsten då som bor här och ska gå på prinsessbal. I där, det här. Där nere är den i prinsesskläder och pirat eller prins. Eller. Och det här slottet känns ju lite sådär ändå. Eftersom den inte kan tas upp i torn. Nej, precis. Men jag gillar även den här till, just det här, att här har hamsten en balsal som egentligen är en plastlåda bara. Mm. Och lite plaskdamm. Ah. Här kan vi till exempel på samma uppslag se, här kan man bebisen åka skoter på samma gång som den lär sig gå. Vi får hålla isär begreppen lite, Toys, känner jag. Eller så är vi tillbaka till den där bilen i 2,5 km/h. Vår lilla flicka har ju precis lärt sig att gå. Ja. Då borde ju hon kunna köra egen bil. Det känns inte som att de är sådär riktigt... Ja. Men här också. Här har vi Henry och Manny. Hantverkan. Jag pratar svenska. Det är en trygghet. En otrolig trygghet. Det är det ju absolut. Med tanke på hur mycket polacker och sånt som rör sig här omkring. Så. De hade ju blåst våra barn. Mm. Och så jobbat... Tatt veckopeng och... Jobbat en timme om dagen sen han har gått hem. Ja, barnen hade gråtit. Ja, precis. Vi hade fått försöka se det upp. Ja, ni ser ju själva. Smurfte. Jag tar livet om. Ja, nej. Och här hade vi då... Här hade vi önskat oss igen, som ni ser här. Här tar man lite grann... Jag vet egentligen inte ens vad det är hon har tagit. För att jag kan tänka mig att det är någon form av trumset. Så. Ja. Ja, vi tackar för... Nej, det var en till. Nej, det gör vi absolut inte. Vi har det bästa kvar. Har vi det bästa kvar? Ja, den här. Alla kommer ihåg underdockan. Chuck. Ja! Det finns... Chucky. Ja, Chucky. Just det, inte Chuck. Nej. Chuck Norris, han är ond. Nej. Nej. Jag tänker på Chuck Brel. Ja. Ja. Här, den här. Här är istället Toffee. Mm. Med realistiska ögon. Jag måste ha min pekpinne igen. Med realistiska ögon. Och då tänker jag, djävulshästen med röda ögon. När såg du den på zoo? Psykopathästen där som illvilligt kommer att dräpa det lilla barnet som håller. Och han vet det att nu är det inte långt kvar, tänker han. Och sen är det färdigt med det här, din lilla äckliga unge som ska få min hästhov över näsan. Men jag tänker, här har de gjort ännu mer reklam. Här står ju riktiga rörelser och så vibrerar den. Sen har vi riktiga ljud. Men det bästa
är ju riktiga känslor. Och ja. Så kollar du där. Ser du? Och han vet. Och flickan står där och hon står där och ryktar han. Vet. Och hon vet. Gör hon det lite för hårt. Så kolla på de där jävla. Ah. Men jag tycker vi kan zooma in hans djävulsöga där igen. Och så avslutar vi där inne tycker jag. Den realistiska hästen Toffee.